fredag den 6 maj och nu startar vloggarhelgen. Klockan är 8 och vi ska åka upp till Motala nu. Till klockan 11 så ska vi nattas och köra lite mountainbike och lära oss teknik och sånt. Och allting är packat. Det är nästan allt. Min cykel står där och ska bli packad så att... lite också. Ja. Jajamän, det är skönt. Det är mountainbike in. Bananlagning. På två. Ett. Alltså på tre menar jag. Alltså, ja. Vänta. Ja, så då. Ja. Ett, två, tre! Ett, två, tre, banala! Andra hållet! Så då? Ja. Ett, två, tre! Ja! Okej, vi har ju förberett här då. Den här gjorde jag tidigare. Ja. Lite bättre. Så, ja. Jag tror man ska göra den på en. Vi återkommer med en till sån där lagning sen. Nu är jag på medelbrunn och har fått mitt hotellrum. Vi har cyklat idag, det var väldigt roligt men tufft. Men det var väldigt, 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 väldigt roligt. Och det kanske blir en mountainbike till nästa cykel. Jag var med Anna och hon har då guidat mig, Helen och John och hjälpt oss med och gett oss lite tips sånt till mountainbike. Ja, här är mitt rum. Och jag har fått 1000% från Medelvis Pro Cells. Tack så jättemycket. Ja, så här ser det ut. Outfiten är på och on fleek. Så nu ska vi äta en rak, energirik frukost. Snabba mig. Vi ses vi igen! Ja. Hej! Hej! Vilken tur du har med vädret! Det är underbart. Va? Ja, du ska inte logga den. Ja. Vad roligt att träffa. Tack så mycket. Kom med. Jag ville bara att vi var läckigt. Jag vill ta med henne som en liten... Det var en kul sysselsättning. Det var jättekul. Det är upp till 4-5 man. Och det, även om du är fler så är det här effektivare då. För det är en som kliver upp den istället för två. Ja. Och sen får du vila längre tid. Men som distansträningsgrej så är det mycket mer socialt att sitta två och två. Ja, det är sant. Ja, just det, då har man en brevelse som man... Ja, då sitter man och pratar skit hela tiden. Ja. Så här finns det ju ingen att prata med. Nej. Om du åker på ett led. Ja, då ska du ropa till den som är före eller efter, men liksom det funkar inte.
Så att just det är lite svårt att höra när vinden... Ja. Man som distansträning så är två par överlägset kan jag säga, om vägen tillåter. Ja. Men just för att är det ni fyra som skulle åka Vätternrundan ihop och bara ni fyra, då ska ni åka så här. Ja. Och är man då sen upp till 5-6 någonstans, då är det här som effektivast. Är man riktigt duktig sen, då kan man börja rulla som en belgisk kedja som man nämnde. Fast det är skitsvårt att få det att gå jämnt. Och nackdelen med belgisk kedja, det är att alla får jobba exakt lika mycket. Då kan du aldrig åka fortare än din svagaste länk. Den här, liksom, då kan jag ändra 10 minuter och ändra 1 minut, ändra 30 sekunder, ändra inte alls. Ja. Ja. Ja, då kanske ni jobbar lika mycket allihopa. Ja. Men belgisk kedja, då får alla jobba precis lika mycket. Då gäller det att alla är lika bra. Annars funkar inte det. Och det är skitsvårt att få det att funka, så det är ingen ni behöver tänka på än. Men vi kan ta och rulla den en liten bit så ni får veta vad det är frågan om. Ja. För det är precis som när vi gör tvåpar, bara det att hela tiden så går lärledet då. För då går man alltid lärled upp. Nu är det då söndag den 8 maj och jag har fått solsting och mår jättedåligt, så att vi ska åka hem. Så jag skippar det sista passet. Men det var en rolig helg. Ja, vi tackar Medevid Brunn för att vi fick bo här. Tack så mycket till alla som har hjälpt oss. Tack till Anna, Roger, Vika och alla andra som bidragit och hjälpt oss. Och alla vloggare. Till en kanonhelg!